en riktig stilikon. Ibland ser vi henne på Nyhetsmorgon på helgerna. Hon har två poddar och hon har tidigare varit sångerska. Häng med upp nu så går vi till Emilia Deporé. Hörrni, nu är det dags att knacka på. Och sån här otrolig. Hallå! Hej! Välkommen! Så härligt att komma hem till dig! Så härligt att du är här! Ja, så jäkla härligt! Kom in i värmen! Tack! Jag vet att du älskar cappuccino. Men jag älskar. Har förberett. Har du förberett, har förberett mig? Nej, vad glad jag blir. Och nu ska jag alltså få... Ja, men nu ska vi gå in till where the magic happens. Ja. Och det är inte bara sovrummet. Är det badrum eller sovrum? Jag vet inte. Det kan vara badrum. Kan det vara? Ja, det kan vara badrum, det kan vara sovrum, mm. Det kan vara garderob. Ja, mm. Det kan det också vara. Det är tre ställen du har. Det är tre ställen. Wow. Här hänger jag faktiskt rätt mycket. Du, här hade jag också hängt rätt mycket. Ja, men det är liksom, det är lite mysigt. Det är liksom gardiner och lite gardiner där. Och... Det är så fint. Ja, alltså få ljusinsläpp så. Ja, men precis. Det blir ett rum det här. Det blir lite som ett rum. Ja, här kan man ju sitta. Men här sitter vi gärna. Mm. Jag vill liksom skapa den här perfekta hotelltjänsten när man kommer in i en hotellsvit. Mm. Det har du gjort också. Dörren är ganska bra, lite isolerad. Mm. När dörren är stängd, du vet barnen vad det betyder. Då kommer man inte in. Då är det mamma pappa time. Ja. Ja. Då är det barnförbjudet. Har man stängt till. Det är faktiskt ett tips till alla som har, nej men till alla som har liksom barn som kommer upp i en okej ålder. Mm. Att så här, vi typ, jag kände nu gränsen var, min son var 8 då och min dotter 12. Jag bara, nu är det så här, nu måste ni förstå det här. Liksom, att när vår dörr är stängd, då kommer det hända grejer som ni inte vill se. Förstår de vad det är då? Ja. Ja. Och då är de så här, Det var jobbigt i 2 dagar. Ja. Men nu så har de inte kommit in. Nej, nu har de fattat. Ja, det är bra. Men du har ju startat en ny podd ju. Ja. För hur länge har du och Ebba haft er podd? Gud, vi har ju Säkerstil firat 10 år i år. Så det är ju ett liksom, riktigt jubileum. Det är galet. Ja, det är så kul. Mm. Och vi har så roligt. Alltså, jag fick det... eran första bok av min mamma. När släppte ni den tror du? Första boken måste ha varit då för typ 10 år sedan. Då hade jag den hemma. Fint liggande. Vilken ära. Ja. Nej, men det är jättekul. Så att vi har ju poddat och skrivit 3 böcker och gör liksom grejer och jobbat tillsammans varje vecka. Det är fantastiskt. Och sen startade du en till podd. Ja, jag hade ett liksom väldigt stort behov att prata om sex, kärlek och relationer. Som Ebba inte vill. Nej, det är inte hennes kanske favoritämnen så. Eller att prata om podden. Och för att vara helt ärlig, det, liksom, det kanske inte hänger ihop så mycket med stil heller. Så då tänkte jag bara, nu gör jag det här. Så jag drog igång den här i höstas. Och det är en intervjupodd. Mm. Tänk att du kanske också var gäst någon gång. Men absolut. Ja. Man måste vilja prata så om sex. Så där kommer gäster till dig då. Och sen pratar ni om sexrelationer. Ja, och det kan vara allt från experter. Ja. Jag har haft en tantraexpert, jag har datingexperter, psykoterapeuter som pratar om liksom sex och kärlek och relationens liksom betydelse för att man ska må bra i livet. Till kända personer, Amanda Schulman som pratade om hennes och Alex Schulmans kärleksliv. Och date nights. Ja, exakt. Men har det här varit ett intresse hos dig länge? Hela mitt liv. Alltså, sen jag var jätteliten. Alltså, jag växte upp i en väldigt så här, kärleksfull familj där mina föräldrar varit väldigt... öppna liksom. Det har alltid varit så det har aldrig varit tabu att prata om känslor eller kärlek eller sex, inte heller för den delen liksom. Och så har jag alltid varit så intresserad av andra människors kärleksliv. Mm. Och intresserad av så här, relationen till oss själva, till andra människor. Läst mycket om det, liksom bara älskar allt som har med romantik och kärlek att göra, tror jag. Oj, och nu får du liksom höra så mycket historier från alla. Det är så fantastiskt. Och man får ju så mycket, det vet ju du också med ditt jobb, du får massa meddelanden, DMs från folk som följer dig. Alltså när man gör en sån här grej så börjar folk också dela med sig och det är de här historierna. Man kan hjälpa personer till att upptäcka att, oj men det här kanske inte var så jobbigt att lyssna på eller prata om och det behöver inte vara, jag vet inte, ibland kan jag tänka mig att många tänker att det behöver vara så grovt för att prata om sex. Nej, exakt. Utan att det mer handlar om så mycket olika grejer. Ja, så kärlek är så brett och stort. Ja. Det är inte bara sex. Nej. Så den måste ni in och lyssna på. Vad är den heter? I sängen med Emilia? Ja, men på engelska. Ah, okej. Okay. In bed with Emilia. Ja, lite snyggare. Så du kör då 2 poddar och sen jobbar du med dina sociala medier. Mm. Ja, och så gör du massa andra grejer. Ja, och sen så, ja, precis. Jag tycker det är superkul att jobba med hela modbranschen liksom, från...
360 graders perspektiv, så att jag investerar som ängelinvesterare i en del bolag och driver ett investmentbolag, det vill säga någon av mina bröder som är ett family office-bolag där vi har gått in i ett gäng bolag, jättekul, men också både inom liksom mode, retail, beauty, men också inom andra liksom, områden. Och så sitter jag med i styrelser och det är jätteroligt. För att man då får påverka olika företag i startup, eller hur? Ja, alltså jag sitter med i, nu är det väl 3 styrelser som är av ganska olika karaktär. Ett mindre bolag, ett ganska stort svenskt modeföretag och sen även i branschorganisationer för svensk modebransch. Det blir ju såklart så att man får inblick, man lär sig jättemycket, man får jobba med fantastiska kreatörer. Men du får också såklart ha ett ansvar som styrelsemedlem liksom. Vilket jag tycker är otroligt kul. Alltså jag skulle kunna också ägna 100% tid till bara det. Men vi har fått in mycket frågor om hur din karriär startade, hur du är där du är idag. Om du saknar att hålla på med musik, för det har du ju också gjort. Ja, det är mitt förra liv. Är det ditt förra? En gammal kvinna. Du har olika liv. Ja, kan inte du berätta, vart började du? Vad gjorde du liksom, vad pluggade du? Jag pluggade på musikgymnasium och sen så tyckte min familj då, som är så här akademiker, att jag måste plugga på universitetet. Och det var så här, typ juridik. Men jag tog en kurs faktiskt i musikvetenskap. Men det var bara en termin. Det var liksom min universitetskarriär. Så jag kan inte skryta om det alls. Och jag säger inte heller att man liksom det är ju bra att utbilda sig, så det är ingenting jag försöker upp. Jag försöker uppmuntra mina barn till att de verkligen har en akademisk bana. Men jag tror att när man väljer en kreativ karriär är det snarare, tror jag, att man ska liksom jobba sig och få erfarenhet, jobba sig fram och få erfarenhet på det sättet. Ja. I alla fall har det varit så för mig. Kanske för dig också, eller? Samma. Ja. Har du pluggat? Nej, men jag gick ju frisör på gymnasiet och sen var jag så absolut inget mer. Nej. Och sen bara självlärd. Ja, men det är ju så. Man kan ju lära sig väldigt mycket om man är nyfiken och driven. Och mycket kreativa yrken är ju så. Ja, exakt. Bästa lifehack är att våga testa grejer. Ja. För att så här, livet blir spännande när man utmanar sig själv och när man kastar sig ut och gör läskiga grejer. Men jo, jag höll på med musik och i hela mitt liv och trodde att jag aldrig någonsin skulle liksom inte hålla på med musik. Nej. Så det är väl en sån här livsgåta som man får leva med. Och som jag har till och med faktiskt gått i terapi för att prata om, för det är så känsloladdat laddat för mig att jag slutade. Jag tog en paus och kom aldrig tillbaka. Nej. Men så är det med livet. Det är liksom, det är absolut. Hur gammal var du då? Då hade jag precis fött vårt första barn, Elektra. Så då var jag 35. Och hade liksom signat mitt nytt bolag i USA. Jag hade jobbat jättemycket internationellt. Och ända fram det sista, så när jag var höggravid, så gjorde jag liksom största tv-programmen i Spanien. Hade en etta där. Och gjorde liksom, det var verkligen rullade på. Jag jobbade i Japan och Australien. Och, ja, det var liksom jätteroligt. Det tog ju fart när jag var 30 ungefär. Liksom. Från att jag hade jobbat sedan jag var 18. Så det är liksom en jätte uppförsbacke där man får kämpa. Men med liksom så här blicken i backspegeln, så kan jag känna att hade jag inte haft min musikkarriär så hade jag nog inte heller vetat hur jävla jobbigt kan man misslyckas. Nej. Och att så här få liksom kritik eller bli liksom uthängd eller alltså också att livet inte är enkelt alltid. Nej. För musikbranschen är jävligt tuff. Det är en sjukt bra skola. Ja, den måste vara helt galen. Ja. Men då fick du Elektra och sen så återkom du aldrig till musiken. Nej. Hade det här modeintresset, det fanns redan? Ja. Och allt det liksom pågick under tiden? Det var ju det som var grejen. Att som artist så var jag ju supertaggad på min säng. Och fick liksom, jag menar, du skulle typ dö om du såg hur jag såg ut i håret och hur jag sminkade mig. Men det var liksom kanske inte lika säker stil. Nej, det var ju mycket olika. Jag hade liksom så här långt till rumpan, lös hår. Finns det bilder på det? Absolut. Det gör det man googlar. Ja, det finns det. Då kommer det läggas in. Ding, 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 ding. Nej. Ja, men jag tror bara med att jag tyckte det var kul att testa. Och så lärde jag känna jättemycket folk i modbranschen och kände bara att det här är en otrolig liksom, kreativ värld som jag älskar. Som också på samma sätt som musikbranschen är super, liksom, du vet, hela tiden snabbfotad och det händer mycket. Och sådär. Så att jag började jobba, och jag började jobba tidigt med TV4, med Nyhetsmorgon. För där är jag ju ibland på helgen. Ja, precis. Mm. Som deras modexpert. Och då liksom tog det fart på ett annat sätt, lite mer liksom bredare. Och sen så drog vi igång Säkerstil och Och sen är vi här. Ser vi här. Ah, på min lilla puff. På din fina puff i ditt härliga badrum. Tycker du att den här är bra i ett badrum med krämer och annat? Det skulle jag väl inte säga. Nej. Men sitter du och krämar in dig? Ja.
Gör det? Sitter naken här också. Jaha. Och här har jag smekt den här. Jag tänker att du ska sitta på den där pallen. Ja, det kanske är bättre. När du smörjer dig. Naken. Naken. Fast den här kan jag tänka mig riktigt mysig att sitta naken på. Ja, för den är så mjuk. Ja, det är mysigt. Men okej, vi har ju mycket härliga frågor som vi ska avverka. Både i badrum, men även i garderob. Kul. Men här har vi ju... Är det här the big magic happens? Eller är det där inne? Eller? Alltså, det är nog där inne faktiskt. I mittenrummet. Ja, i mittrummet. Mm. Men jag måste ändå säga att när jag såg ditt badrumsskåp, det är det finaste jag sett. Är det så? Ja. Den här när det bara, du vet, när man tog, det var som att det var så här en Cinderella dream och allting är så färgkoordinerat. Ja, det är galenskap. Det är finaste jag sett. Mm. Det är säker stil. Ja, jag känner att jag vill göra mitt badrumsskåp. Och jag är så spänd att se hur det ska vara här. Nej, det är liksom inte alls som i din värld, men, det är ändå underbart. Du har ju en garderob som det är din värld. Ja, det är min värld. Ja. Mm. Okej, jag tycker att vi ändå ska påbörja det. Ja, okej. Okay. Jag vill börja. Jag ska du? Nej, men jag blir alltså tandkräm på panik. Jag vet. Det är äckligt och fult. Nej, men det här egentligen också, den här är ändå ta bort den också. Den är jättebra. Jättebra, men den får ner det. Men vet du vad jag har tänkt på? Du har ju den här. Den är de så bra. De har ju tandkräm också. Jag vet, men den är snygg. Det är snyggt. Faktiskt, min kära man, han har någon snygg tandkräm. Han har sån koll där. Men alla de andra, varför gör de så fula tandkrämer? Jag vet. Det borde de verkligen shape upp. Men den är grym. Ja, okej. Okay. Hur har vi det här då? Kan du guida oss? Okay. Men vad är det här för spännande? Det här, alltså det här changed my life. Va? Det här är, jag fick ett tips av en kompis. Mm. Det här är så hälsotillskott. De här tar man på dagen, 4 stycken. Och de tar man på natten. Och det här är alla så här brittiska supermodeller har den här. Va? Ja, typ så här Kate Moss och sånt. Ja. Och det är lite för ungen så länge. Men det här är så här, när man är typ min ålder, jag är 47. Mm. Typ för stadet klimakteriet. Får man inte ta annars? Jo, du kan ta annars också. Ja. Läs om dem. Gud vad var geggig. Nej, men, jag älskar. Och när de gör det så fin paketering. Ja, eller hur? Men är det tillskotten du tar? Det här tar jag nu. Ja. Och det här sover jag på så jäkla bra med nu. Så att jag har haft lite mycket magnesium i den här. Oj, och det ska man inte ha. Ja. Och sen är det alla vitaminer, så det är verkligen extremt bra. Okej, okay, så kosttillskotten får stå där snyggt. Ja. Mm. Lite favoritparfymer. Det här är, den där är också typ den sexigaste doften. Det var någon som frågade, vad har du för parfym för att förföra Amori? Nej men alltså, den är här. Den där? Nej men den är helt ny. Ja, men den här doftar otroligt. Ja, så att nu har jag lovat honom för att han tycker att jag är för schizofren när det kommer till mina dofter. Alltså jag så här mixar typ High Road med de här som är två favoriter. Mm. Den här från Chanel är fantastisk. Den här står mest framme för att den är så snygg. Men den är också väldigt härlig och fräsch från Hermès. Men den här är, det är liksom, alltså den är så sexig. Så god, jag vet. Vill ha lite? Eller har du något eget spår i? Nej, faktiskt inte. Men jag älskar den här också. Och det finns ju en olja till som är så fin. Ja, jag vet. Jag har inte testat den. Den är så fin. Man sprayar på olja med lite glitter. Mm, det är så trevligt. Man blir sugen. Mm. Men jag tänkte med något helt annat för dig. Jaha, okej, jag har en annan. Det där är inte vad jag trodde. Nej, men jag har en annan. Du får berätta vad det är först. Men jag har en annan så här, när jag vill vara lite sexy doft. Det är Delos Santos. Ja, får jag dofta på den? För det kanske är vad jag tror om dig. Det här är mycket mer än jag trodde. Sen är en till, en gammal goding. Ah. Det var länge sedan. En riktig liggadoft. En liggdoft? Ja. Den här längst ner i lådan. Jag den i, nej men det var så bara, ju den här, Velvet Orchid. Orchid, sorry. Mm. Och Black Orchid med Tom Ford. Också bra. Är det också sådana? Liggdofter. Det är många som vill ha tips på det. Liggdofter. Ja, det är bra. Och sen har vi grejer här precis. Då, då är det här uppdelat i 3 olika delar. Så här är smink. Sluta. Ja, men, är du så här ordningsam? Nej, men... Har du städat? Tycker du att det här är ordningsamt? Verkligen. Jag har för sig betalat min dotter för att hon ska rengöra penslarna. Har du det? Det är det värsta jag vet. Gör hon med glädje eller? Men vet du vad? Det är det hon vet säkert om TikTok-hacken. Ja, gud ja. Så det här är liksom lite så. Så här är det lite typ bryn, fransar. Mm. Här är det lite blush. Penslar, ja men du vet, foundation. Ja, så här är lite det du har och sen har ju du samlat lite... Ja. Ja, alltså sen så, till vardags så har man ju några grejer. Ja men exakt, ja. Faktiskt som vi ska förberett här. Ja, som vi ska kika ner. Men sen har du lite mer. Ja, men lite olika sådana här grejer. Ja, och det men, här, gillar du att testa mycket? Det gör jag. Har du sett Pradas nya hudvård? Eller nej, jag har inte sett dem. Nej, så här, det köpte jag faktiskt när jag var i London. Här är foundation. Det kan man ju ha bara för att flaskan är. Jag vet. Kolla. Och så här läppstift var så fint. Det var liksom en liten, det eller det var läppbalm tror jag. Som inte ställa Prada liksom triangel där. Du känns som en väldigt vardagslyxig person.
Tycker du det? Du känns som en lyxig person, ja, men, överlag. Ja, men jag men, kanske är ganska bra på att ändå. Men du känns duktig. Alltså allt det här, det, jag blir så glad. Ja, men du ska ju. Hallå, dina rullade handdukar och ja, piffet. Ja, ja. Är du alltid så piffig? Ja, förutom när jag tappar lite på vissa delar och bara slänger in saker. Men är det någonsin i badrumsskåpet? Det har funnits ett lager så att säga på mitt kontor. Elin sa att det är inget kontor, det är ett lager. Aha, för att jag bara tryckte in alla grejer. Men du, Elektra, hur gammal är hon nu? Hon fyller 13. 13. Mm. Hur, för att dagens ungdomar är ju väldigt insatta i smink, hudvård, allting. Och de är ju så duktiga. Alltså hon har typ lika mycket smink som jag har. Ja. Ja, men jag kan tänka mig det. För att de är ju så jäkla duktiga. Och sen kan det ibland vara så här, men gud vänta, nu saknar jag typ en hourglass palett där. De var det där. De var det där. Men det är helt okej faktiskt. Det här är faktiskt det hon får låna mig. Ja. Hon behöver inte ens fråga. Men har du, hur ställer du dig, vi fick en fråga om det nämligen. Eftersom att du har en tonårsdotter. Mm. Hur du ställer dig till hudvård och smink och så. Alltså vi har sagt så här, att hudvård, jag vill att hon ska vara väldigt försiktig med det. Ja. Så där har hon den här Embryolysse, snäll dagkräm. Ja. Inga serum, inte hålla på massag med huden. Mm. Och, men sen med smink tycker jag är kul att hon testar. Hon har ju 100%. Inte ens liksom foundation, hon har blush. Ja. De har liksom mascara, inte ens ögon, liksom, du vet, skugga, utan det är väldigt så gloss på läpparna. Mm. That's it. Jag har alltid sett det som, jag vet inte om det är för att man är kreativ. Jag såg det nog alltid som, precis som att måla någonting. Så gillar jag liksom, det är ett sätt att skapa något. Det är inte bara att man skulle vara snygg. Nej. Utan när började du sminka dig? Men tidigt. Ja. Men inte kanske till skolan varje gång så, utan nej, mer att jag kunde sitta hemma och liksom sminka mig. Jag är helt fascinerad av dina bryn. Är du? Fy fan vad snygga de är. Wow, det är bara ett brow lift. Nej. Jo, du vet att jag aldrig, alltså jag har inte noppat mina ögonbryn, alltså jag kan ha någon gång tagit bort ett strå. Nej, jag såg ut så här sedan jag var liten. Alltså när jag kollade på bilden när jag var liten. Va? Jag bara, men gud mamma, har du plockat mina ögonbryn? Alltså de var så perfekta små ögonbryn. Får jag känna på dem? Ja. Du har inget se, alltså inget. Nej, men nu har jag bara lyft dem med en gel. Vadå, så du har bara, när du vaknar på morgonen, vad gör du då? Ja, ta en gel bara. Nej. Men brow lift är ju livet. Okej. Okay. Ska vi gå vidare till nästa? Ja, jag tycker det är, jag ser så mycket jag gillar här också. Men jag vill se dina vardagsgrejer sen. Ja. Okej, det här är, lite hudvård. Oj. Eller här är lite mix av allt möjligt. Men det är liksom, det för det skulle jag ju vilja, sätt dig, för nu har jag många frågor. Så här vill jag ju veta, vad skulle du säga att du har för hudtyp? Är du torr, fet? Jag är nog liksom lite torr så här års. Och jag har ju också en liten problematisk hy efter att ha, ska säga, det som jag tror stress påverkat, eller ett förroligt jobb som jag ska säga. Och sen att jag har testat väldigt mycket hudvård och inte liksom kanske riktigt tålt det. Nej. Alltså du har säkert en mycket mer resistent hud än vad jag har. Ja, men jag kan också märka. Ja. Jag började ju få, för jag testar ju också mycket grejer, men försöker vara lite varsam ändå med starka grejer. För jag började förra vintern få periraldermatit. Så då får man ju små prickar runt näsa och lite här nere. Och då sa min hudterapeut att då, det är för att huden reagerar för du har liksom använt för mycket grejer. Så då var det bara back to basic, bara en kräm och så lugnade det ut sig. Okay. Så man får vara lite försiktig. Nej, men så är det ju. Men, man måste vara lite försiktig. Men vad bra att du ändå tog tag i det. Nej, jag har liksom, just nu har jag fått, jag har rosacea. Liksom, det, nu hör du lite steg där ute, det är mina barn som är. Ja, det. Ja, det studier. Men då blir det liksom här på kinderna. Och framförallt nu när det är så kallt ute. Då bara poppar upp. Mm. Så jag har egentligen liksom några hero-produkter som jag använder. Dels så kör jag ju The Pre-Mask. För den är från Mantel. Som är otroligt så här lugnande och dämpar liksom den typen av problematik i huden. Så det är mitt absoluta måste. Och sen så är det liksom deras typ rebound-serum. Det tycker jag också är väldigt bra. För att det är liksom snällt emot huden. Men sen när jag kör på serum så har jag blivit väldigt förtjust i det här märket. Har du testat det? Jajamän. Elixir. Och det där tycker jag också är så lugnande och snällt för huden. Den här. Den där ska vi tycker se. Jag har hjälpt mig jättemycket. Men är den här som är lite brun? Ja, exakt. Nu hörde jag att de skulle sluta göra den. Jag vet inte om det stämmer. Nej, men jag blev helt panikslagen. Den är alltid så gelébaserat. Så det älskar man ju liksom. Men den här är ju sinnesfull. Jag vet. Den här är ju liksom, den har varit med i badrumsskåpet så att säga. Ja. Alltså så bra. Vad är det som gör den så bra tycker du? Jag vet inte. Alltså det, jag tycker den lägger sig bara som en, jag kan inte förklara. För jag tycker typ att porerna drar ihop sig. Man får massa glow. Ja. Det blir spänstigt och fint. Ja. Jag du ser ju bara på huden hur fint det blir. Jag pratade faktiskt med Per Idén som är
en väldigt duktig plastikkirurg. Mm. Och han sa så här, den här är grym. Just för att det är så här också, jag tror att det är från lite... en plastikkirurg. Ja, men det vill man ju veta. Men som sagt, det är ju väldigt mycket mental såklart. Ja. Finns ju en anledning till det också. Mm. Nej, men alltså jag har ju... Förlåt, måste jag ta lite mist. Vill du ha lite? Ja, det här är ju faktiskt den bästa misten. Jag älskar den mist. Mist. Mm. Den där är omgjord nu. Den är omgjord, mm, precis. Jag har både den gamla och den nya. Ja. Men alltså, anledningen till varför jag har liksom en mental-sektion här... Inte bara för att jag älskar mental, det är också att jag har investerat i bolaget. Ja. Och det gjorde ni ganska tidigt? Ja, jättetidigt. Mm. När det var verkligen i begynnelsen. Det fanns en CBD-olja. Just det. Mm. Så kul. Alltså det är så roligt bara för att liksom vara med och följa hela processen. Mm. Det är liksom ett otroligt modernt och spännande hudvårdsskönhetsföretag. Var du liksom en av anledningarna till intimvårdsserie här? Nej, eller? Men jag kan ha tjatat. Det kom absolut fråga att det känns som Emilia har en intimvårdsrutin. Alltså, så här. Jag var lite glansig. Det. Den har använts. Den har varit med. Mm, den har varit med. Så. Berätta. Nej, men det är kul att jag liksom har ett never out of stock hemma. Du har tjatat mig. Absolut. Du måste ha det här hemma extra. Så den här heter The Big O. Mm. Jag känner att så här, om jag någon gång ska liksom ha kampanj i ansiktet. Eller gör man det då? Ja. Det här är fantastiskt. Alltså jag har rekommenderat det här till alla jag känner. Till liksom allt från min mamma till liksom, alla. Mina unga kollegor. Snygga kollegor. Den är grym. Det är liksom en intimvårdsolja som man kan ha liksom, man måste inte ha den för att ha sex. Nej, men det är bara en skön grej, som att du har olja i ansiktet. Ja. Men också att den har väl en lite så pirrig känsla. Ja, det är ju precis. Det är ju liksom det är något CBD i den som gör att den pirrar till. Precis. Den liksom blir så härlig. Den här har vi haft med tidigare i badrumsskåpet nämligen. Ja, har du det? Ja, kul. Bra. Vi kallar den pirroljan. Ja, men det är bra namn. Ja, men, den är otrolig. De har ju andra oljor också som är otroliga. Utan att säga för mycket. Pirriga oljor. Pirriga oljor. Men den har ju verkligen en sån. Alltså den är ju så här en härlig typ massageolja. Mm. Det är ju inte att man måste ha den. Men så här är väl också någonting. Ja, att tala med en rutin. Ja, men exakt. Hur ser rutinen ut? Ja, men det här är då The Pussy Smooch. Det är som ett liksom serum. För serum. Fifi. Och sen finns det även då The Get Wet som är rengöring. Just det. Så den kör du i duschen? Den kör duschen. Mm. Den här kan man köra efteråt om man vill liksom lyxa till det lite. Och det vill man. Unna sig lite extra. Unna sig lite. På tal om vardagslyx. Ja, precis. Mm. Och sen så... sen är det då The Big O som är teamoljan. Mm. Vad skulle du säga med Mantle? Du som ändå har varit med så länge, har så mycket produkter. Om det är tre produkter man skulle ha, vilka skulle det vara? Absolut The Dream Mask skulle jag säga. Den är ju liksom ett måste. Och sen skulle jag säga The Big O. Såklart. Såklart. Mm. Den. Det är svårt det här alltså. Jag förstår det. Det är som att välja barn. Jag kanske ändå skulle säga ett serum då. Då skulle jag välja Rebound. Ja, Rebound. Mm. Som jag tycker är grymt. Ja. Kul. Och den här är ju liksom helt... Den här tror jag väldigt många är bekant med. Den är fantastisk. Och då ska jag precis säga så här. Har man testat den så är ju också The Whip så jävla bra. För det är ju samma liksom doft och samma känsla som är då... Precis. Mm. Den doftar ju så gott. Jag vet. Nej, på de här det är inte riktigt. Men på de här är det ju det. Exakt. Citrus. Väldigt trevliga. Det är verkligen så roligt att se Emilias härliga samling av Mantle. För den här delen av videon är ett samarbete med just Mantle. Och ni vet ju hur mycket jag tycker om dem. Och hur återkommande de är här i badrumsskåpet. Och idag, söndag den 14/1, så lanserar de en otrolig nyhet som vi ska djupdyka in i. Det är nämligen The Bare Balm. Det är alltså ett rengöringsbalm i den finaste gröna färgen. Och ett rengöringsbalm är ju helt perfekt nu vintertid för att den här jobbar med att verkligen rengöra huden utan att torka ut. För ett vanligt problem är att man övertvättar huden och torkar ut den. Då rubbar man lipidlagret vilket gör att vi blir ännu torrare. Men det gör inte den här produkten. Utan här så smälter vi verkligen bort smink, smuts, SPF.
men vi gör det på ett skonsamt sätt. Om du har väldigt mycket smink så kan du använda den först och sen en annan rengöring, till exempel deras rengöringsmjölk som är väldigt härlig. Så att då kan man använda två steg, men har man inte lika mycket smink så klarar man sig på ett steg. Och den här innehåller bland annat havreolja som är en räddare i nöden vintertid, just för att den är så rik på ceramider. Den innehåller även fermenterad honung som hjälper till att balansera sebumproduktionen i huden och stärker hudbarriären. Det är verkligen A och O vintertid. Och sen är det även klorofyll som är antibakteriellt. Det innehåller bland annat A-vitamin, C-vitamin och E-vitamin. Och jag ska självklart visa er hur den här blir på huden, för att formulan är fantastisk. Det är ju ett balm här i som blir till en olja på huden så vi verkligen kan lösa upp allting. Och sen när vi tar vatten så blir det en härlig, härlig mjölk. Kolla nu när jag tar vatten på det här. Då löser det alltså upp sig och blir en så härlig mjölk. Och det lämnar ingen sån här fet hinna på huden. Och när huden nu är så här rengjord så har du inte heller rubbat den här fuktbalansen. Och det är det som är så härligt. Man känner att huden fortfarande är återfuktad, men du har inte någon fet hinna på huden. Så då kan du gå in med övrig hudvård och jag kommer absolut börja med Shroom Essence. Och sen fortsätta mig igenom de här produkterna. Så som sagt, idag så lanseras det Bare Balm och under här så hittar ni länken in. Jag skulle ju vilja veta lite rutin. Har du det? Eller plockar hur man lite? Ja, precis. Okej, morgonen vaknar jag alltid. Då gör jag liksom en... Jag brukar faktiskt nu så här inte rengöra på morgonen för att det blir för torrt. Mm. Vad tar du? Ingenting? Utan bara direkt på med krämer? Direkt på med krämer, precis. Ibland kan jag liksom... Exakt. Allt det här. Jag tänkte precis säga. Mm. Hur bra är det här? Men jag älskar den. Jag ser du har två. Ja, nej, men jag är... Och jag har så många... Alltså det har ju så många sådana här små travel size också. Jag älskar det här tar jag på en liten bomullspär. Jag tänkte precis säga det. Det är det som det jag gör om jag ska göra någon typ av rengöring. Mm. Och sen så skulle jag säga att jag går på liksom, förmodligen The Rebound Serum. Lägger den först för att jag tycker att den liksom, för mig jobbar den jättebra. Mm. Den är också bra med så här lite mer erfaren hud. Ja. Mm. Den liksom plumpar och är fin. Och sen så brukar jag köra på mina gelébaserade liksom elixir. Mm. Elixir-grejerna. Mm, tar du då även den här Niactil? Ja, precis. Mm. Då kanske jag inte kör Rebound, men liksom, det blir lite på. Men då gör jag liksom en hel ny elixir-rutin, då är det liksom allt det. Mm. Och sen så kan jag varva det med att göra en mantel-rutin då. Och sen har jag en massa annat gött. Ja, men här är lite mer... Det här är också här rätt olika typer av serum som man har testat. Priory tycker jag är grymt. Mm. Också väldigt bra hudvårdsvarumärke som är bra grejer. Och sen tycker jag att det här är ett sjukt bra märke. Har jag testat det? Jag med. Min hudterapeut har det här. Ja, Skin Better. Och det är ju... Alltså när jag fick min perioral dermatit, då använde jag en kräm från dem. Bara den. Och då försvann det. Ja, så bra. Så det är jättebra. Alltså jag måste säga, mitt måste då på sommartid när det är soligt, det är ju alltid... Du gillar den där. Ja, alltså det här är världens bästa. Den här har jag istället foundation. Jag vet inte, jag fastnade aldrig. Nej, men... alltså kolla här. Det här är då 50% solskydd, så att jag har den här på sommaren. Istället SPF 50 för, och sen bara drar på det. Som en typ foundation. Eller, vad är det för märke? Skin Better. Exakt. Mm. Skin Better. Spännande. Okay. Och sen, vad är det mer här då? Nej, men, du är ändå sparsamt, fint. Där det, är påfyllning. Ja, men exakt. Alltså, det är inte så mycket ändå. Men det är så att jag har ju en garderob på mitt kontor. Ja. Med lager. Stash. Ja, och då fyller jag på liksom. Så ja, det är så här, det är väl jättebra. Jag tror att jag har liksom mycket så här, du vet, serum som är öppnade och sånt där som man har testat. Men jag försöker vara rätt konsekvent i att så här, nu kör jag liksom det här och då är det. Ögonkräm. Ögonkräm, yes. Den här tycker jag faktiskt är jättebra ifrån Priory. Och sen även den här. Men den här tycker jag nästan har lite mer att det liksom, du vet, man får ett litet skimmer. Precis, lite mer dag. Att den här piggar upp lite på dagen. Ja, den här är liksom mer man ser så. Den här tycker jag är grym. Den här kan man liksom nästan, du vet, lägga på och på liksom, strunta i concealer och bara få. Och det är så snygg. Och så måste jag säga, om jag ändå snackar ögon. Jag är ju besatt av de här. Jag älskar dem där. Alltså, de är så bra.
De är så stora också. Alltså det täcker ju hela ansiktet. Nej, alltså och de är ännu härligare att lägga i kylskåpet. Ja, där. Men det är nästa nivå. Du vet att jag har en kyl i mitt badrum. Nej. Jo. Har du det? Ett kylskåp i skåpet. Fan vad proffsigt. Det borde jag verkligen ha. Det borde ju du ha här. Här. Ja, så har man lite goa grejer där. Gud vad bra. Det här bubbel. Kolla så. Nej. Eye patches. Men vadå, men när dricker du bubbel i badrummet? Ah, jag tar bad. Jag är badklar. Det är det bästa jag vet. Och hur ofta gör du det här? Alltså badar gör jag nästan varje dag. Men dricker bubbel. Nej, gör du det? Inte varje dag. Nej. Men ja, men då kan jag ta en Cola Zero. Och vad har du i badet? Det är en hel rutin. Mm. Det är badsalter, olika badskum. Nej, vad härligt. Eller badmjölk finns också. Oh, gud vad härligt. Mm. Badbomber, alltså, det tycker jag är så mysigt. För din kille med bada. Men du, han hatar att bada. Men det är så när vi, för dig. I vår förra lägenhet hade vi bara ett badkar. Ja. Så han var så, jag ska ha en dusch. Så det blev badkar och dusch. Mm. För att han vägrar duscha. Men gud vad att ni kan liksom i ett badkar. Ha det. Ligger jag där. I timmar. Oh, härligt. Mm. Du vet att det är senast det bästa för liksom, inte bara huden även för själen och ja, det är ju sinnet. För själen är det absolut bästa. Men du har dusch. Jag har dusch. Mm. Vi fick inte plats. Vi, alltså vi ville ha fick badkar inte här. Plats. Nej men det är liksom, det gick inte. Vi hade kunnat där ha hade du kunnat haft det. Men du är 47. Mm. Och du är så fräsch och glowy och härlig. Tack. Har du gjort några ingrepp eller? Jag har testat Botox. Mm. Har gjort det typ 2 gånger per år i perioder. Men nu känner jag faktiskt att jag kommer nog inte fortsätta göra det. Är det så? Nej. På grund av? På grund av att jag tror att man måste liksom vara lite, ja, det är inget fel med det alls. Nej. Jag har inget, liksom, jag tycker att, herregud, det är väl inget konstigt att göra det. Och liksom så här argrynka och sånt där. Men jag tror att jag inte riktigt får liksom en slät panna ändå. Nej. Och det har jag liksom pratat med duktiga plastikkirurger. Mm. Som, och inte för att jag ska göra det, men av rent intresse. Mm. Som menar på att, så här, för att jag ska få en helt slät panna så behöver jag göra ett pannlyft. Ja. Och det vågar jag inte göra. Nej, alltså jag är så rädd för allt sånt där. Ja. Så bara för mig att göra liksom Botox är skitläskigt. Men tycker du att det är, när du ser rynkor och känner det, känns det jobbigt eller är det mer? Vet du vad, det har jag gjort det. Mm. Jag tror att det var jobbigare när de kom, när man var så här 38 liksom så. Man kände att så här, nu händer det grejer liksom i ansiktet. Man fick barn, man var trött konstant, liksom allt det där. Men nu känner jag, nej det är inte, det bekommer inte mig på det sättet. Nej. Jag tror att det har så mycket att göra med liksom hur man mår, hur man känner sig. Och jag har ju franska kvinnor som min som stil, inspiration och referens. Alltså de snyggaste, mest coola, välklädda är ju fransyskor. Mm. Och de gör ju nästan ingenting. Nej. Och gör någonting så är det minimalt. Mm. Men de är extremt duktiga på att göra hudvårdsbehandlingar. Mm. Går till någon som så här super liksom bra, deras favorit liksom person som hjälper dem att göra bra grejer. Mm. Och man kan jobba med laser, du kan jobba med andra saker. Mm. Men du behöver inte jobba liksom med ingrepp. Nej. Men går du då på ansiktsbehandlingar? Det gör jag. Ja. Så jag går var 6:e vecka och sen otrolig person som är fantastisk. Lena Claesson heter hon. Det vet jag om där. Hudlena kallas hon för. Och jag var lite sådär i början bara, nej men alla går till henne, jag kan inte gå till henne. Och alla stjärnor går till henne och sådär, hon reser jorden runt. Men sen så gick jag till henne och hon är helt magisk. Men hon är också en sån här bra, jag gillar också den typen av personer som inte vill överbehandla. Jag går inte ens var 6:e, kanske var 8:e vecka. Nej, och att det inte hela tiden måste vara maxade grejer. Nej, exakt. Utan lite lugnare. Men det tycker jag ändå, i min ålder känner jag så här, det är väl investerade pengar. 100%. Då behöver man inte göra Botox. Nej. För att då håller man huden fräsch. Nej, men jag kan vara lite så här, fast en del år har vi liksom ändå accepterat rynkor. Ja. Och fastän det, ja, jag har lärt mig att leva med det och kommer göra det. Fortsätt. Jag tycker det syns att man har levt ett härligt liv. Ja, exakt. Sen kanske, fine, alltså alla får göra vad de vill och jag har inget, alltså det gör man inte precis hur man vill. Men det ska kännas bra för en själv. Mm. Liksom. Mm. Precis. Härligt, okej. Okay, vad har vi något mer? Här håller du på för att, ja, där är lite, tänkte jag så här, minska rynkor. Men, ja, men det är lite så faktiskt. Lite. Ja, de här är det bra. Det här kan ju verkligen hjälpa till. Jag tycker också att mycket rynkor som personer upplever kan vara på grund av torrhet. Ja. Mycket runt ögonen är ju att man är torr. Och sen kan man ju faktiskt med hjälp av de här, ja, men jobbar man ju ut lite, man ökar ju blodcirkulationen lite. Och den här är alltså bara en sån här gouache. Ja, verkligen. Det är superbra. Var kommer den där ifrån? Vet du var något kommer ifrån? Ja, den här är faktiskt mentalfegen. Och de här är från, vad heter hon nu? Kvisi. Exakt. Det här heter ju Amelie. Ja, Amelie Soa. Ja, precis. Den här är så bra. Mm. Den här är så skön.
Jag vet, den är så härlig. Den här brukar jag faktiskt också ha i kylskåpet. Och den behöver man knappt ha i kylen för den är kall tycker jag. Nej, den är kall, men den är ännu härligare med den i kylen. Mm. Men då brukar jag köra den med antingen bara ett serum egentligen faktiskt. Du kan göra den med olja men också bara ditt som favoritserum. Mm. Och bara köra lite varm. Jag har även den här som ger lite stötar, vet du den då? Ja, precis. Men jag har stött att använda den lite. Är det den New Skin? Exakt. Mm. Men jag måste komma ihåg och köra den. Tycker däremot... det är så läskigt igen när man gör det. Ja, men alltså, jag ska visa en annan grej som jag är besatt av. Jag såg om det var där borta. Ja. Jag började direkt fundera. Det här är ju sjukt bra alltså. Den har du testat va? Inte från det märket, men jag har testat för det är ju en infraröd LED, eller hur? Mm. Visa. Det här är så bra. Då har jag på ett serum, alltså ren hud. Och sen så, min man kör till den här. Han gör det. Och sen så kör vi den, har den bara så här. Hur länge ska man ha den här också typ i 10-15 minuter? Ja, den slocknar jag sig själv liksom. Ja, när den har kört klart. Ja, nu tror jag min man har gjort någon speciell variant här. Lösning. Man är ju så snygg verkligen när man har den. Så snygg. Ja. Går runt och skrämma barnen. Där, då kan man inte gå runt och man kan dricka. Nej. Och man kan inte kolla på tv. Nej. Man kan inte läsa heller. Jag vet. Man kan inte göra så mycket. Nej, nej det är det man ska inte ligga i badet heller. Nej. Nej, det kan vara riktigt farligt. Men den här nere i badet. Ja, nej men då tänker jag, då ligger den så. Då har den lite så här då. Ja, då är den så. Hänger runt. Så härligt. Men det har verkligen blivit en stor grej. Ja, men den är jätteskönt. Brukar du någon gång gå på sån bastu och sånt? Ja, det har jag testat också. Men jag har också fått höra att det inte, man ska inte göra det för mycket just för huden. Precis. Eller? Nej, jag vet. Det är ju delad mening om det där. Om det är så bra eller om man ska vara lite sparsam. Ja, men sen så tror jag så här, all form av typ massage och... alltså, gud, ja. Allt men som du, jobbar vad, igång med lymfan. Vad har du mer här? Det var, ja, här har är vi. Det, gud. Det nej, men där. Vad var du mer där? Vad var du mer där? Här är det vi, liksom extra grejer? Här är bara lite... Ja, för det liksom här extra. Ser så trevligt ut. Ja, men här är lite... Är det här de kosttillskotten? Där är de kosttillskotten. Fyller man på dem då? Är de du köper liksom ett litet sånt kit. Så. Mm. Sen så var det här en annan grej som jag faktiskt fick. Ja! Mig. Har du testat den här eller? Jajamän. För de här, men jag har så svårt för vissa tabletter. Att få svälja? Mm, och sen är det som att, det, att jag vill rapa det hela dagen. Alltså det är som de här örterna. Ja, men det här tycker jag, jag har precis fått det här så här ska jag prova. Det här vet jag, för de jobbar med så sjukt bra läkare. Ja. Och det här är ett svenskt motsvarighet till det här. Att det här ska vara väldigt, väldigt bra. Mm. Det här är min fullåda. Inte för att det är fula grejer, men det är bara med att det är stökigt. Jaha, det är inte så farligt. Den här är en fransk. Mm. Den är bra. Hur uttalar man det på? Aven, tänker jag. Mm. Och sen, men annars, det här är lite så här mer sånt. Det här, oh gud, det här är så jobbigt när man har typ lite hårbottensproblem. Jaha. Det här är kutanlösning. Mm, när man får lite... Typ psoriasis i hårbotten. Upplever härligt. Du det att du får samma i hårbotten nästan? Ja, det, alltså jag får ju det typ, ja precis när det är. Däremot, det här måste jag säga, att jag har ju sjukt mycket fotkrämer då. Mm. Och då tycker jag ju... Det smörjs på alla delar men av kroppen. Alltså, Scholl är den bästa fotkrämen av alla. Sen liksom så här, det är bra med handkrämer, viktigt. Men just tänker du mycket på det, att återfukta, men du vet även händer, hals, dekoltage? Absolut, viktigt. Det har jag till och med en liten... Som, den här, en av de här är faktiskt det, tror jag. Neck. Den är för det partiet. Mm. Den är liksom för här. Men dina lite mer budget, du har ju ändå, här har du lite budget. Mm. Och sen har du ju en radda här. Ja. Det var lite frågor kring om du har något sånt budgettips. Ja, men det tycker jag är bra. Nu vet inte jag, nu är inte kanske liksom... Fast där är lite budget. Ja, liten då. Där. Alltså, ja, det här är väl ändå liksom... Mm. Jag vet inte om man kan kalla det budget, men alltså det här är min måste-produkt. Ja. Det är en accent. Nu är vi inne på hår. Ja, det är hår. Mm. Liksom. Det här har jag alltid som värmeskydd. Den är life-changing varje dag. Sen så brukar jag använda den här som deras dry spray som torrschampo. Mm. Sjukt bra. Och sen så har jag en sån här i typ varenda väska. En liten, bara en hårspray. Ah. För det är liksom mitt hack när det kommer till min backslick. Göran Axén har ju gjort ett otroligt lyft. Har du testat deras serie, deras moisture-serie? Ja, den är så jävla bra. Den är så jäkla bra. Ja. Och de har ju ett sånt skalpserum. Ja, den är så otroligt. Ja, men de är grymma. De är bra. Jag klipper mig där också, min frisör där. Nej, men det här är mina liksom måste så everyday hårprodukter. Mm. Vad gör vi mer för håret då? Vill du gå in i duschen? Mm, ja. Jag stannar och tar en dusch. Det är perfekt. Ja, men nu har jag kört liksom lite för att hårbotten är lite så
torr liksom. Så det här är... Den är väldigt bra. Den här är jättebra. Mm. Det här är inte budget tyvärr. Nej, nej. Tyvärr. Och den är väldigt bra för torr hårbotten. Den är sjukt bra. Ja. De gör ju, hur uttalar man det här? Orbi. Orbi, jag sa alltid Orbi. Ja, jag vet. Det är mycket olika uttal på det. Ja, den. Och sen, det här är ju absolut inte budget. Nej. Men det här är vardagslyx i kubik. Ja, man får unna sig liksom. Ja, men alltså faktiskt. Det här är liksom kanske en mest underbara balsam jag någonsin har. Du njuter varje gång. Mm. Det är snart slut. Och sen har du även Dream Hair. Ja, precis. Det här tycker jag är bra. Mm. Man ser hårbotten. En skalpskrubb som man ser inte på mig. Ja, precis. Sen har jag då hårmaskernas hårmask för Dream Hair som är grym. Som också kan ta i hårbotten. Ja. Ja, och sen ett måste. Det här tycker jag är så härligt. Deras... Hur gör du? Tar du det på torr hud? Åh gud ja. Torr hud. Nej men det är det jag har funderat på. Ska man ta det på blöt eller man tar det ju på torr innan? Du ska ta det innan. Så när du kommer in i duschen, då brukar jag liksom dels ha någon typ av serum innan min hårbotten. Så. Och sen så drar jag på den här på hela kroppen och skrubbar in. Och det är, för den liksom värms upp direkt på huden. Och sen så när du duschar av det så blir det silkeslen. Så du behöver nästan inte en sån skrubbvante. Nej, exakt. Och just att du får det här varma och så lämnar det så Den här är min absoluta måste-skrubb. Jag vet inte om jag ska göra travel size för den här. Alltså innan vi går ut så vill jag bara ta en tyst sekund för den här duschen. Vad är det för dusch? Ja, men den är faktiskt fantastisk. Det är helt otroligt. Det här var... Alltså det är som ett litet rum. Ja, men det här var, det är som en spa-känsla. Ja. Tycker du att du ska ha en stol här? Exakt det jag tänkte säga. En liten varför pall. Har du inte någon liten sån tvagningspall? Det borde jag faktiskt ha. Tvagningspall och en sån liten... Ja, du vet, kan man sitta och bygga. Tvaga det ska jag ha. Jag ska ha det. Det ska stå in honor of Emily. Gör den in på stolen. Ja. Okej, så då när man går ut... Hur gör du när du gör dina duschvideos med shampoo? Har du på dig badrätt eller naken? Nej, då är jag naken. Mm. Men då är det alltid min kille som hjälper mig. Och det är ett jävla liv. För att det är så... Ingenting får liksom synas, förstår du? Det kan spegla i flaskor, det kan... Så han har blivit som proffs. Det är liksom, han vet exakt och det får zoomas in och... Men alltid så är han så, varför tar du inte bara på dig en baddräkt eller någonting så behöver du inte oroa dig. Nej, men det är ändå, du känner dig bekväm med honom. Ja, men du... Ja. Alltså jag har ju en gammal, ful tatuering på ryggen. Nej, har du? Var är den någonstans? Jo, här. Vill du visa? Alltså... Ja, där. Gud, det var ändå lite otippat tycker jag. Visst. Ja. Men och brand. Det är också helt att fjärilen, det är som att den gråter fjärilen, eller? Riktigt obehagligt. Vad det där runt omkring är, som är något små... Ja, den kommer. Ingen aning vad det är. Nej, den gjorde jag, alltså det var också så flying free. Jag vill inte veta av den. Nej, men varför tar du inte bort den? Ja, men den är typ inte nog irriterande för att den syns ju typ aldrig. Det är ingen som vet om det. Nej. Men du, när man filmar de där videosarna, jag bara inte visar den där tatueringen. Så jag får ju alltid stå lite så att den inte syns nu. Har ju alla sett den ändå, men... Ja, som gråter. Du har ju tatuering. Ja, men liten. Är det där den enda? Ja, den enda. Ja. Jag har varit på gång att göra så många andra, men så har jag liksom stoppat mig själv. Mm. Det är faktiskt Amorie som har ritat den här. Och så har han tatuerat fullt is. Mm. Det är väldigt fint. Okej, men vi kommer ut ur duschen. Vad tar du i håret då? Nu får jag lite prestationsångest. Okej, okay. Det behöver du ta. Men om jag är duktig, för normalt om jag ska vara helt ärlig så är det bara den. Ja. För att normalt så hinner jag inte göra så mycket sådana rutiner. Nej. Men om jag ska verkligen göra en härlig rutin, då är det någon typ av leave-in-produkt. Mm. Den är grym. Även den här oljan från den här serien. Så, det tycker jag är grymt. Sen så den här... Har jag liksom testat lite, men jag har varit lite för lat för att göra den på bra sätt. Men jag tror inte på ditt hår. Nej. Jag har fått tunt hår. Nej, men det är ingen wow-grej då. Nej, det menar man har liksom wow typ ditt hår. Mycket hår eller? Ja, men knappt på mig heller. Mer om man har frissigt och lite så. De får det så himla fint. Ja, just det. Men har man... Nej. Nej, okej, bra. Då skippar jag den. Mm. Sånt gillar jag ändå. Alltså, men sånt där tar du i lite innan duschen. Ja, då tar jag in det där, precis. Den här gillar jag att ta i innan. Den är grym. Skalpolja. Ja, den där är ju fantastisk. Yeah. Alltså hela, det måste jag säga att liksom det som Babba har gjort med ceremonier är otroligt bra. Jag har även hennes skrubbar och sånt där. Sen så tycker jag att när jag väl har fönat, då vill man liksom ha någon liten stylingprodukt liksom. Så den här tycker jag är bra. Hårolja är ju bra liksom, toppar och sådär. Jag är inte super heller känslig för att det ska se lite fett ut. Nej. Alltså jag skiter det. Är inte jag heller. Nej, jag kan väl säga att det är lite coolt. Ja. Det är absolut ingenting. Och sen då om jag ska göra liksom en styling när jag fönat håret med alltid my best friend Dyson. Ja, här ligger den. Ja.
Alltså, den här slåss jag om, kan jag säga. Elektra. Elektra, ja. Mm, den går liksom mellan badrummen. Gud. Och här, vad har du här? Ja, men där är lite borstar och lite... Men vad städat? Är det så här? Nej, jag städade... Nej. Det här, jag städade faktiskt när jag kom hem från semestern. Jag har alltid det. Det är perfekt hack faktiskt. Men när jag gör min då backslick. Ja, för det har du ju ganska ofta. Ja. Och det är mycket frågor. Mm. Vad använder du för produkter? Mm. Och hur får du det liksom att stanna? Sitta. Ja. Alltså så här, jag har ju... Jag jobbar med otroligt bra makeupartister som gör det här på mig på ett fantastiskt sätt, och frisörer. Så att jag vet att det bästa sättet egentligen är att faktiskt spraya parti för parti. Du får rätta mig om jag säger fel här nu. Att man tar liksom en del av spraya. Jag tror det största felet är att man bara börjar dra i det här. Ja. Och då har man ju glömt att allt där under ligger ju helt obehandlat. Exakt. Och det är därför det börjar bara falla sen. Ja. Så ofta tar man en grej och så drar man bak och så bara faller allting. Precis. Så om man börjar längst ner, börjar jobba in produkt, jobba in, ja. Då blir det mycket bättre. Då blir liksom, tycker jag, den här ultimata snygg wet looken som sitter. Ja. Men sen skulle du säkert bara nu kunna göra en snabb. Ja. Och hur skulle jag göra då? Men då hade jag, vad är det här för produkt? Ja, det är liksom sån liten vaxig. Ah, finishing cream, det gillar jag i. Jag brukar oftast... Alltså jag kan ju ta till och med inpackning och ha i. Mm. Va? Smart! Alltså så går man runt. Hårmask? Ja. Och en kompis till mig som också är makeupartist och hårstylist. Mm. Hon bara, det är det jag gör på alla. Nej. Jag har gått ifrån att ta de här med vissa, vad säger man, gel. Mm. Utan då tar hon inpackningar istället. För de håller sig lite blöt. Men jag har aldrig testat det här, det är ju genius. Så kan du ta en fet inpackning och dra i det. Så vårdar du medan. Och sen sprayar du, eller? Ja, kan du göra. Mm. Men du behöver knappt spray. Det håller sig. Och då, hur skulle du jobba med det även i parti då? Så du jobbar underifrån, precis. Eller? Mm. Ja. Då kommer det se lite fett ut. Ja, det kommer det absolut. Ja. Så det beror ju på vad man vill ha. En gel, den torkar ju lite. Mm. Så det kan man ju vilja, om man vill att det ska se lite wet ut. Men en annan produkt som du borde testa om du inte har gjort det. Nej, vad är det? Color Wow. De har en som heter Pop Lock, kanske. Mm. Det är en glansig kräm. Nej, vad bra. Otrolig. För att den blir så direkt. Den ser hela tiden glossig och fin ut. Hur kan men den blir inte så fet. Och den kan du dra i bara så. Så bra. Mm. Så den kan man ha till wet. För jag liksom tycker annars att man typ bara kan ta typ pyttelite sånt här. Absolut. Alltså det går ju också. Ja. Men det blir inte det perfekt liksom. Men och då behöver det ju inte se så fett ut. Nej, utan det blir lite fettigt. Mer... Men det är liksom... Jo, men det blir inte det blöta. En inpackning ser ju helt blöt ut. Exakt. Så och det beror så bara... på helt vad man vill ha. Kör på liksom. Exakt. För då kan det vara så, men jag ska göra en snabbis typ. Ja. Så, då kan han det funka. Skitsnyggt. Alltså det är inte perfekt, men det är också du det som är du måste också ha ett hår som gärna ligger bakåt. Ja, men jag tror det. Jag tror att den vänjer sig. Mitt hår hade inte gjort det. Nej, men du kanske också lockar och liksom och gör mycket. Och trycker ofta framåt. Så jag tror det är också hur mycket man har det. Någon som har mycket uppsatt till exempel, då är det nog väldigt lätt att få det så. Ja, men jag har ju också det mycket. För man är van att trycka det bakåt. Precis. Ja, men så att jag tror att det ligger när det väl liksom. Men sen så börjar man ju så här, det här skulle inte du tycka var perfekt. Du skulle inte stoppa jag tycker det där är så fint till vad, alltså om det inte ska vara en festgrej utan mer till vardags. Exakt. Okej, det är dags för vardagssmink. Yes. Du har packat väskan. Jag har packat väskan. Vi går till nästa rum. Gud vad härligt. Till det riktiga Where the Magic Happens. Absolut. Eller hur? Men gud, vi får inte glömma den här. Nej men gud, vill du testa eller? Ja. Ja. Alltså, Emilia berättade att hon har en japansk toalett. Ja. Och att det är din mans fetisch. Alltså jag tycker att det hade är lite fetisch. Att det är så här, jag sa bara, jag vill inte ha en BD. För att jag tycker till. Jag vet inte, det är lite... Använder folk en BD? Jag tror i Sydeuropa gör folk det. Ja. Men då är han insisterade, det ska ju vara en japansk. Ja, det är vår andra japanska toalett. Vi hade det innan också. Haft det. Ja, och det är för att vi älskar Japan. Ja. Och så har vi varit där helt mycket. Och det är här, vill du prova? Har du provat en japansk toalett? Nej, för att jag har sett det på hotell, men jag vet aldrig vad jag ska göra. Ja, okej. Sätt dig ner. Vill du sköta fjärrkontrollen själv eller? Nej. Nej. Alltså den är här. Så. Vi har inte liksom värsting avancerat. Vi spelar inte musik och såna grejer. Nej. Men vad du gör är att du, här har rumpan. Är det den rumpa? Ja, det är rumpan. Där har du Fifi. Okej. Okay. Ja, alltså om du vill ha tjej, som du ser. Oh. Så någon som frågade, är det en cig? Bara, nej, det är inte en cig. Kommer upp en cig? Nej, det här är lite olika liksom, nivåer, hur mycket du vill ha. Men av tvätt och, eller vad? Ja, alltså vinkeln. Nu kan vi visa. Mm. Så. Då liksom går, nu kör vi den här då. Är den varm? Nu kan det bli lite, ja, den är varm också. Mm. Nu kan den börja spruta på dig. Mm. Men den är rengjord. Jag flyttar mig här. Det är nystädat. Mm. Men det funkar inte. Jag tror man måste sätta sig ner faktiskt. Är det så? Ja. Men du kan ju köra den. Ja. Vi kan stänga dörren. Ja.
Kan det få vara lite egen tid? Okej. Ja. Kan den också blåsa eller något? Eller hur? Nej, den är med. Du testar nu, sätter ner nu. Mm. Kissa. Då kan du köra den och sen trycker du stoppknappen där. Okej. Okay. Men du kör den en gång. Ska jag testa den först? Ja, gör det. Ska jag testa den sen? Du kan testa hur du vill. Det är så kul. Det är så obehagligt att ni hör mig. Är du lite pryd eller? Nej, men det är ändå en... Åh, den är varm. Alltså det här, ja. Jag vet inte vad jag tycker om det här. Nej. För att det känns som någon annan har suttit här innan mig. Ja, men den är ren, jag sa ju det. Vi har städat i morse. Ja, men det är obehag när det är varmt. Okej. Okay. Ska jag trycka där nu? Ja, har du kissat? Nej. Jag kan inte kissa på beställning. Ja, men det, jo, du kan det. Kissa bara lite, en liten skvätt. Måste jag? Det är verkligen så som när man ska ta kissprov någon gång. Går inte att kissa. Okej. Okay. Ja. Jag trycker nu. Okej, okay, vilken tar du? Fiffi eller rumpan? Jag tar rumpan. Ja, okej. Okay. Det är min favorit. Det blir så rent. Ah! Men gud! Hjälp! Men det var ju verkligen rakt upp. Ja, den kan gå. Det beror på hur du sitter så kan den komma liksom på olika ställen. Mm. Du måste baka rumpan. Men gud, då tvättar du dig så här då. Varmt vatten kommer där. Ja, varmt vatten. Och så trycker jag på stopp. Ja, stopp. Och så tar jag nästa. Ja, precis. Det kan du göra också. Jag är livrädd innan det här ska påbörja. Men gud vad ren man blir. Som en ny människa. Som en ny människa. Vet du, jag hade faktiskt en kompis. Som den någon... sprutar liksom jag här. Jag vet, men du måste sätta liksom okay, längre. Okej, jag måste men jag har en killkompis som verkligen frågade om han fick ladda väldigt mycket liksom skit under en vecka och komma hit och liksom gå på toaletten. För att känna vad då hur det är. Det är redan handdukar däremot om du lär dig. För att känna om man skulle... Kändes. Men det är, alltså grejen är så här, har man varit i Japan och testat det här, det är ju liksom fantastiskt. Men det är ju en upplevelse, alltså det är ju en hel... Det är hygien på ny nivå. Ja, ja. Man känner ju sig äcklig. Tänk egentligen när man bara tar papper. Jag vet. Det blir ju liksom... Man bara kladdar ju runt egentligen. Ja, det är äckligt. Ja. Shit alltså. Det var ändå en ny upplevelse. Jag älskar att du gjorde det. Ja. Ja. Ja, men det. Det är klart att man ska testa på. Ja. Okej, här har vi alltså lite vardagssmink. Mm. Här är vardagssminket. Mm. Vad vill du att jag ska göra? Berätta från början till slut. Okej, okay. Då har jag hudvård på. Ja. Om jag bara ska köra liksom min vardagssminkning så vill jag inte ha foundation på. Nej. Så kör jag en sån här bra CC cream. Mm. Eller förlåt, BB cream. Ja. Vad är skillnaden? Same, alltså jag vet inte. Ja. Vad står det ens för? Ingen aning. Correcting cream och... Ja. Den här är så grym. Alltså det här, jag skrev till de här för jag vet inte ens vilka det är som äger det här företaget. Nej, jag har aldrig Alex sett det här. Cosmetics. Det här är också hudvårds... Vart liksom. Har du sett den här från första början? Jag har fått den från Lena. Ah. Ja, och det är en sån här perfekt grej när man har gjort en hudvårdsbehandling. Mm. Mycket syror och såna här skrubbar och grejer. Mm. Det är verkligen laser och full on. Då ska man inte ha så mycket smink på sig. Nej. Då är den här liksom en skyddande kräm. Mm. Kan jag få lite på den här? Självklart. Nu är det här lite så här, jag skulle egentligen behöva ha säkert flera för att ha lite bättre toner. Den här tycker min makeupartist är för rosa på mig. Men den blir liksom super... Ah, men den är ändå... Oj, vilken trevlig. Ja, jag vet. Den här borde finnas mer lättillgänglig. Ja, men den är så grympad. Jag tror att den finns liksom att köpa så. Men den kanske inte är så känd ännu. Och jättebra att den är så protect. Ja. Alltså nu på vintern måste nej, vara fantastiskt. Nej, men den är ju grym. Så då kör jag bara den. Sen så kör jag på läpparna. Dukobal. Ah. Också så här överallt, liksom multibalm. Den tycker jag är grym. Och sen så börjar jag liksom sminka. Jag är jättesnabb. Mm. Jag är inte perfektionist när det kommer till mitt vardagssmink. Alltså det får se ut lite som det gör. Mm. Jag kör på. Så då brukar jag liksom köra lite... Den här tycker jag är grym, ett stick. Vilken färg är det där? Ja, men det här... Fråga mig inte. Vad står det då? Medium baked. Ja, just det. Mm. Precis. Så det där kör du på som lite bronzer? Ja, exakt. Mm. Och den är, tycker jag är så himla bra från All In Beauty. Jag lägger den där. Mm. Båda kina. Här är tinningarna. Mm. Här lite uppe. Ibland på näsan. Och så bara borsta in liksom. Mm. Bländar ut. Så, bländar ut. Mm. Sjukt bra. Och då ibland vill jag liksom förstärka det lite. Och få lite mer liksom så. Då kan jag använda mig av Kaja. Kanske jag tog en lite för mörk nyans, men jag är så intresserad av Elektra. Mm. För jag tänker, många tjejer i hennes ålder så är ju Kaja liksom största grejen. Ja, men jag tycker Kaja är så bra. Ja, jag vet. Jag med, jag älskar det. Ja. Vad gillar hon? Hon gillar också jättemycket deras liksom blush. Mm. De har men det är mycket Kaja, eller? Mycket Kaja. Är det något annat märke som någon? Ja, alltså hon, vad är hon har? Hon har Kaja, hon har Charlotte Tilbury. Mm. Någonting på K. Cosé? Nej, Cosa? Vad fan heter det? Cora? Nej. Kan det vara det? Nej, det var något nytt som vi... Hon var liksom helt så här, vi sprang in på när vi var i Space NK i London och bara... Ah, de har den här
läppglansen. Och jag var känns som en jävla gammal kärring. Jag tänker ju så att man känner sig. Gud vad jag inte kom på heter. Jag köpte tre fantastiska läppglans som var grymma. Va? Ja. Jag sa kossa till henne och blev en skitsur för detta. Ja, det är den. Ja. Kosa. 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 Ja, något sånt. Ja. Den har jag också köpt i när jag var i USA. Superbra. Alltså jättebra. Så här, riktigt bra liksom. Du, den ögonbrynsgrejen. Ah, otroligt. Jag såg den. Jag såg det här. Den är helt slut. Ja. Så det gillar hon. Det är väl liksom de, men Kaja är liksom ja. Men jag älskar också Kaja. Mm. Tycker de jag tycker det är riktigt bra. Ja, jag tycker det är grymt. Mm. Och där har jag också min lilla brynfix. Men då använder jag faktiskt en annan grej som jag tycker är bra. Och det här är från Westman Atelier. Mm. Som är så sjukt bra. De har också en sån lite vax multiprodukt. Så att det borsta. Men sen så är den här pennan så jävla bra. Jag gillar ju när brynpennor är vinklade så här. Du gör. Jag har ju väl, alltså det här tycker jag är för alltså icke-proffs. Uh-huh. Är perfekt. Men jag kan tänka mig att du har den som är spetsig, va? Uh-huh. Ja, det är för att du är mycket proffsig än jag. Nej, men jag tänker att den bara kladdar runt. Nej, alltså här tycker jag att man verkligen kan jobba. Nu ska du inte kolla på mina bryn idag. För det där kan du jobba strål. Literally en minut att sminka mig idag. Men du är ju väldigt blond. Du är väl typ så här blond. Uh-huh. Som du är i botten på ditt hår. Och då måste du vara väldigt ljuvan bryn och allting, eller hur? Exakt. Men färger du dem då, eller? Nej, hinner. Mm. Men jag borde göra mycket ofta. Alltså, jag tror att det hade verkligen varit en så här bra grej för liksom hela lifehack. Fejan. Men det tror jag med. För det, jag gör ju det. Fast det jag är ganska mörk. Nej, men så tittar jag på dina bryn och bara... Jag färgar dem. Browlift och färgar. Ja. Behöver man inte göra något mer. Nej, men alltså... Ja, dröm. Goals. Okej, och sen så brukar jag liksom ha någon typ av ögonmakeup. Mm. Då tycker jag den här från Charlotte Tilbury jättebra. Den här lilla paletten. Den är så fin. Är det Pillow Talk? Ja, Pillow Talk. Så då brukar jag köra här liksom på ögonlocken. Om jag ska gå på liksom något lite mer, då kan jag köra här på som lite glossigt eller lite glittrigt. Men och det här lägger jag även, jag mixar dem och lägger även under fransarna. Och ja, och då ibland, nu har jag inte med det, men ibland så har jag liksom en bra typ sån krämstick också. För alltså kräm, på ögonlocken? Ja, men under också. Mm. Och men så. Eyeliner, jobbar du med det? Inte om det ska gå snabbt. Alltså, det här är min 5-minuters makeup som bara går så här fort. Liksom. Och sen en bra concealer, tycker jag också den från Charlotte Tilbury är grym. Jättebra. Ja. Den här blev jag aldrig kompis med, jag vet inte Nej, okej. Okay. Om jag tyckte den var för torr, eller jag vet inte. Jag tyckte den är superbra. Jag tycker den liksom Beautiful är... Skin Radiant Concealer. Mycket under ögonen. Och sen så böjer alltid fransarna. Ja, men. Är det Shiseido eller vad är det? Det här är Laura Mercier kanske. Mm. Ja, typ. Och den här. Har du testat den här eller? Nej, jag fick en liten i någon kalender. Ah. En liten. Men jag har inte börjat testa den. Alltså, det är bara redo eller? Vet du vad, jag har bara varit redo. Oj, men nu ser jag att den är så trevlig borste. Jag öppnade den aldrig. Alltså den är så bra. Det här är, de har ju olika liksom. Den här tycker jag är bra för att den separerar fransarna. Ah. De har en som är lite mer volym, som är röd. Mm, de har även olika färger liksom. Mm. Du vet att det är vårens grej. Alltså, det ska vara lite lila... Plommon på ögonfransan. Mm. Och sen så... jag vet inte om jag packade den här så bra. Det gick lite fort. Och sen ett läppstift. Jag använder oftast... Liksom, Prada. Ja, det här är Prada nu. Men jag tycker Hourglass är jättefina. Mm. Jag har också Hermès och liksom Chanel och alla möjliga. Men jag gillar just den här typen av nyans. Jättefin nyans. Som är liksom det är lite pillow talk också. Ja, exakt. Mm. Så det är liksom min go-to. Snyggt. Använder du läpppenna? Ja, jag glömde lägga ner den. Ja, brukar jag ha då? Då har jag en från MAC som också är liksom, haft tunn år, kommer inte ens vad den heter nu, men som är lite så här beige ton. Mm. Nu har jag faktiskt ingenting för jag har så mina torra läppar. Jag med. Alltså, och då är det bara liksom... går sönder nu typ. Så det är bara de här man kan mata på med. Det är liksom Kalmbarn från Mantel, den bara köra. Men om du liksom ska festa till det, eller att du ska gå från vardag till kväll, vad skulle du ha gjort då? Ja, men då hade jag gått på ögonen. Alltså ett hade jag använt en foundation, så att det liksom blir ordentligt med liksom setting powder. Och sen hade jag verkligen jobbat med att liksom förstärka ögonen. Mm. Och då kanske ha någon eyeliner, liksom mycket mer svart, gärna en penna i ögat. Men jag använder gärna lite det här liksom, lite rosé... Fortfarande de tonerna. Liksom. Ja, men enkel men ändå mycket godbitar. Ja. Vad är det sjukaste du gjort då i sminkväg? Sjukaste är väl när jag var 14 år och hade H&M's foundation. Ooh. Som kant. Eller jag hade Maybellines mousse, torr mousse. Och sen var det en kant här, för att jag ville ju så gärna ha brun. Men du liksom... Nej, drog jag aldrig ner. Nej. Precis. Och jag glömde den här, förlåt. Ja, Hourglass. Ja, det här den. Såklart. Älskar. Ja. Jag gillar också den där just med tigen. Det tror jag är det förra årets kollektion kanske? Ja, kanske. Mm. Jag tror det.
Den här, ja. Ja. Ja, den är så bra. Den är så fin. Och här kan man bara liksom, jag vet inte hur du gör, men jag kör liksom runt där. Ja. Men sen älskar jag bara att ta de här, alltså rougerna. Men det här tar jag på ögonen. Jag vet, så fint. Man behöver ju bara den där. Ja, det här är liksom en och så har du highlighter. Mm. Ja, den här är så bra. Där kan man mixa. Mm. Men jag vill ju gå in i din garderob. Ja, välkommen. Wow. Så Ebba och jag på Ellegalan. Sluta! Det är så roligt! Vad har hon fått de här uppsidan? Nej, alltså, det finns en helt fantastisk person som stickar de här. Mm. Som gör liksom fashion dolls. Och den här är då hennes lilla Valentino jumpsuit. Mm. Och det här är den här. Sluta! Där är du! Det är den! Och det här är era blonda hår då? Ja, det här är bara blonda hår. Nej, men så gulligt. Det är ju exakt. Ja, här får ingen mess. Nej. Fuck with me. Nej. Det är så här. Om mamma liksom, när mamma är här inne, ja. Då är det ingen som kommer hit. Nej. Nej, inte så. Men det är underbart att ha sin lilla liksom, egna... Jag lyssnade på er podd när jag i morse stod och fixade mig. Då hörde jag just du pratade om din garderob. Ja. Att du hade en stängd sida och här hänger du fram exakt. Lite mer plagg. För att se vad du har också. Exakt. Ja. Så därför är det så här tomma galgar. Jag kan liksom plocka ut saker, hänga fram, få lite så här, ställa upp lite. Men det här, nu har jag hängt fram lite mer så här festgrejer liksom, som är härliga. Hur liksom funkar det här? Hur mycket har du i de här? Nej men du kan kolla. Det är liksom inte här är mer blusar och liksom oj, oj, ja, så. Och sen jag har ju liksom den här garderoben och sen har jag ju en till garderob på kontoret. Men där hänger alla mina artistkläder och allt sånt som är lite liksom crazy. Mm. Här är mer liksom du vet, bra bas. Och då är det upphängt då i olika och här har vi jeans och grejer. Ja. Och tjocktröjor. Precis. Ja. Jag älskar att säga tjocktröjor. Ja. Är det norrländskt att säga tjocktröja? Det är härligt, jag älskar det. Vad säger man då? Jag skulle också säga tjocktröja. Vad säger man? Stickad tröja. Stickade tröjor. Men jag tycker tjocktröjor är jättebra. Tjocktröjor. Ja. Det är liksom ett samlingsord. Så det här är det och sen här har jag lite skor. Oj, det är som att gå in i någonting här. Så här går man in liksom. Sluta. Så vet du, de där är min största dröm. Vilka då? De silvriga. Nej, på dina skorna. Ja. Alltså jag tittar på dem så mycket, de vill jag ha i vår. Men alltså. Men jag vet inte om de. Nej, de finns inte längre. Nej, de gör inte det va? Nej, men de här är ju mina bästa. Ja. De där har du haft mycket. De har jag partat med sig här. Men de där har man sett på dig. Ja, men de är faktiskt härliga. Här är det väl investerade fina skor. Det kan säga, jag är storlek 42. Just det. Så det är ju lite en utmaning. Jag kan inte ens ta skorna av dig. Du får gärna göra det. Det kan vara jätteskönt. Det kommer bli många sulor. Nej, men så här får man med bara lite sådär att jag, när det finns någonting som passar mig så köper jag det. Ja, såklart. Ja. För det är inte alla ens som har. Nej. Eller vad? Nej, det är ju, alltså det är ju ganska ovanligt ska jag säga. Men här, så sen är jag ju snälla hur kompisar. Hur lång är du? 1,80. Mm. Men här var mina Ellegalan skor då, från Sanja Dnima, svensk skodesigner som är fantastisk. Vad gjorde hon faktiskt till mig? Nej. Ja. Så de är special made? De är special. Alltså, det är helt otroligt. Så fina. Men hennes är ju grymma för att de är så här, de har jag liksom. De ska också vara väldigt sköna. Alltså, de är så sköna. Mm. De är perfekt klack. Sen har jag då en liten Prada fetisch. Mm. Prada har ju då min läst. Så de är också special order. Sluta. Så de här är grymma. Mm. Och sen här har vi lite mer klänningar. Så. Just det. Lite så här mer roliga grejer. Mm. Oj, när har du haft den där? Den här hade jag när jag var konferenserad på NK-galan. Mm. Och det här är en härlig lacktrench. Den hade jag när jag jobbade med TV4 och gjorde deras sändning för Ellegalan. Sitter det mycket minnen och sånt i kläder för dig? Ja, gud. Har du svårt då att göra det av med dem? Absolut. Ja. Det här ska jag visa. Det här är en det här är en raritet kan jag säga. Jag har liksom några såna här riktiga pieces. Det här är från Alexander McQueens sista kollektion. Oh, shit. Som var just inspirerad av havet och ja, hela kollektionen var magnifik. Så den är lite för liten just nu. Det är Elektra som det är Elektra, men den får ligga här uppe. Kommer Elektra få ärva någonting här? Ja, eller? Gud ja. Nej, men alltså, det här, nu har jag liksom en salig mix av allt möjligt här. Det är liksom, du vet, allt från jumpsuits till annat. Men, nej, men här får hon såklart, och jag kommer också vara som min mamma. Hon låter den verkligen få du vet, låna. Ja. Jag tycker det är så jäkla härligt. Så hon kommer få låna. Lyxen att få vill, kunna gå in och bara, hej! Klart. Sen är jag en kavajtjej. Så att jag gillar mina suits liksom. Oh, shit. Så det tycker jag är härligt.
Wow. Är det hela då? Är det byxor och sånt? Ja, men till här är det ganska mycket. Där är lite udda kavajer. Ja. Liksom. Här är lite, lite kjolar och byxor och sådär. Mm. Nej, men precis. Det är oftast liksom ett... en bra, liksom, en bra så här, klassisk kostym. Men hur, hur tycker du man ska tänka när man, om man har då en mer vanlig garderob då? Ja. Hur ska man bygga den? Jag tycker det är så svårt. Ska man liksom färgkoordinera den eller bättre att samla grejer? Att här är det då kavajer, ja. Här är det alltså jag, tjocktröjor. Nu, jag har ju alldeles mycket kläder, men det är för att det här är mina redskap. Ja, precis. Det är ditt jobb. Liksom, ja, med hudvård. Smink. Ja. Nej, men så att jag har nog tänkt att så där hänger lite jeansjackor, lite skinnjackor. Mm. Här är kavaj som jag inte använder så mycket men som ändå kan så här, säsongsmässigt komma ner när det är sommar. Svarta kavaj, alltså det blir lättare tycker jag för överblick på det sättet. Hur gör du när du kommer in här och ska välja kläder? Har du en tanke redan? Ofta har jag det. Jag börjar tänka när jag kliver in i garderoben. Ja, så jag säger okej, vad ska jag idag? Skapar du något i telefon, alltså någon slags moodboard eller någonting? Alltså, eller det är ju superbra sätt att göra. Alltså, jag har det i huvudet, men ett så här grymt hack generellt tycker jag att ha så här, spara i mobilen att man har liksom en, ett album där man har sina, så här, mina fem bästa looks. Något för som så funkar. Gör jag. Då kan jag sitta och titta och se något snyggt på någon. Spara i en mapp. För då kommer jag på så här, just det här kan jag exakt. Göra. Själv. Och till och med, jag kan till och med säga, har man en spegel hemma, liksom en spegel, bara sätt på din outfit, ta en bild, lägg den i mappen. Jättesmart. Så du vet precis, och då, oftast när man står och man har lite mer tid, då kanske man är så här, okej, men idag ska jag liksom ha bara en enkel svart kavaj. Mm. Hur kan jag göra den här looken lite roligare? Ja, men liksom, då kanske jag har ett par skinnbyxor till, och så behöver jag ha en bit kavaj, och så vill jag ha mina smycken. Men i stunden sen när du kommer in och barnen ska till skolan, det är skitstressigt, så kommer du inte tänka på de där stora guldiga örhängena. Men det är de som kommer göra hela skillnaden. Mm. Så att liksom, tänka lite så att detaljerna också är säkert viktiga. Du måste ju få de här frågorna hela tiden, just med stil. Men har du några sådana bästa tips? För många är ju lost i sin garderob. Och nu, vi har börjat nytt år, man står där med alla sina plagg. Vet knappt, men du vet, man använder samma sak varje dag, man har inget på sig. Nej men alltså, vet du vad, jag skulle nog vara lite så här, nu pratar jag ofta så här om typ kapselgarderoben. Så att jag skulle, om man har liksom ett litet häng i sin garderob där man kan få bort saker, att bara så här, hänga fram... ett fem outfits. Mm. Tänka igenom så här, vad är det? Är liksom, man vill ha jeansen och stickade tröjan. Mm. Ja, är det en look. Det ska man ha liksom, tycker jag generellt för att man alltid ska veta vad man ska ta på sig. Ja. Man har en sekund, noll inspiration. Man har inte sovit, man bara vaknar och känner så här, livet är för jävligt. Mm. Då är det så skönt att säga, men jag är liksom, det här är det jag har. Men du, vart håller du alla de här fina sakerna? Väskorna? Mm. Ja, men det har också en liten väskadrob. Du har en väskadrob. Mm. Vill du kolla på den eller? Det vill jag absolut göra. Hänger. Sen vill jag även veta, för många frågor såklart till dig som är proffs har ju kommit om vårens trender. Just har du några sådana? Ja, men alltså, du vet, då skulle jag faktiskt säga det om jag ska... ska vi dra det först eller? Ja, gör det. Jag skulle ändå säga, nu ska jag se om jag har några bra exempel här. Ja, men den här skulle kunna vara ett, det här är lite överdrivet exempel. Men metallic är ju jättestort. Så allt som är liksom guld och silver, då blir det direkt som lite mer fest. Som skorna som jag vill ha. Precis, exakt. Det hade varit den perfekta grejen som jag hade. Det hade varit den bästa, för det hade du kunnat få till det här. Så hade jag kunnat ha det. Precis. Så att någonting liksom, det kan vara en liten väska, det kan vara liksom... du vet, extra, en till ring som får poppa liksom. Så någonting i metall skulle jag säga är en bra grej. Och sen så är det ju mycket så här, nu har du hög midja med liksom högmidjade bra kostymbyxor. Mm-hmm. Och hur ska man liksom styla det? Då kan man ha det liksom, jag tycker så fint när man stoppar in när det Prada-visningen hade att de stoppar in till och med kavajen eller det korta kavajen som ser ut som att man har stoppat in dem. Som är en cool look liksom. Mm. Men där kan man jobba med att så här, stoppa in om man har någon blus. Som den här till exempel. Mm. Den blir ju mer som en jacka. Liksom, att man stoppar och fint in... att den är så stor. Ja, liksom. I par, liksom, tänk dig hög midja. Den här typen stoppa av liksom, lite mer skjorta. Det kan vara liksom, till och med en jeansjacka som är kort som du kan liksom, stoppa till. Det är också mycket det man ser. Mycket ljusblått. Älskar man ju. Den här köpte jag säkert för 8 år sedan. Men man ska liksom inte göra sig av med plagg. Det är därför jag har liksom för mycket blusar. Men jag gör mig inte av med de bra grejerna. Och det här är också så här fint. Och ljusblått och beige, det är världens finaste kombo. Tänk vår, vad fint. Tänk fint, eller hur? Så att, det finns ju massa härliga. Kommer tajta jeans tillbaka, det är min stora fasa. Vet du, det är lite liksom, mer... Jo, men det är lite mer bootcut. Det är det. Den liksom ser man på kidsen, eller på typ min dotters ålder. Så det tror jag man kommer se med lite högre midja. Tänk lite mer retro. Så här, kort skinnjacka. Högmidjade jeans, men som är liksom tajtade, lite utställda. Mm. En bra liksom, spetsig sko. Här är lite väskor. Här är som att gå in i en butik. Men det tycker jag ändå är lite härligt. Trevligt.
Och det är också så här, du vet, verkligen, du vet, vintageväskor, arvegods, alltså allt möjligt. Här har du allt samlat. Vad är det här fantastiska? Men det här är så roligt. Det här är en badboll. Nej, sluta. Ja. Alltså det är inte en badboll, men det är en väska som är som en liten badboll. Som är som en badboll. Och du gjorde liksom Chanel en sån rolig kollektion. Nej, så att det... Hur bär du den där? Men den skulle jag kunna ha till så här en trenchcoat och jeans. Snyggt. Typ bara så. Det är så coolt. Ja. Roligt. Allt är så coolt på dig. Ja, men det är roligt faktiskt. Och sen har du lite denim här också, tycker jag också. Ja, det är också fint faktiskt. Så det är lite brunt. Och, men det finns lite smått och gott. Den här, hur vårdar du väskor? Är du duktig på... Ja, men alltså, nu sånt här är man ju försiktig. Ja, men det här var skuff. Det här var också en visning som jag faktiskt var på i Paris. Då Karl Lagerfeld fortfarande leder, då gjorde han liksom allting var så här som ett datacentral. Så det här är som ett, var som ett kretskort. Kul. Oj, det är så fint att det finns såna mycket tanke bakom dem. Nej, men vet du vad, jag vårdar mina väskor. Alltså, det här var min första som jag köpte själv när jag var 26 kanske. Spenderade alla mina pengar jag hade. Den är ju liksom lite sliten, men jag gillar ju det. Älskar också när de ser. De ska liksom vara lite använda. De man har levt i dem. Men eller hur? Den där är en stor favorit, tycker jag. Ja. Alltså, den är också gullig. Jättefin. Men det är vilken är din favorit? Åh, vad svårt. Alltså, Chanel är alltid Chanel. För att de är så himla liksom härliga och annorlunda. Jag så älskar att du har den där ros. Ja, men den är faktiskt härlig. Men sen så måste jag säga att den här är... jag intervjuade Patrick Louis Vuitton som är alltså den enda kvarlevande då. Han nu har han tyvärr gått bort från familjen Louis Vuitton i familjehemmet i Anières utanför Paris. Så jag fick en intervju, jag tog en intervju på franska. Det var sjukt jobbigt. Sån jävla prestation. Men fantastiskt träffa honom. Och där är ju även ateljén för de här typen av specialgjorda väskor. Så det här är en liten petit mall heter den här. Den är gjord som en liten koffert. Nej, den här finns ju nu som en kommersiell väska. Ja. Men där går man in och det är, alltså det är den mest fantastiska ateljén man kan tänka sig. Där då du gör som en specialprojekten. Så att allt du skulle, om du vill göra för ditt favoritserum så kan de göra liksom en liten koffert för den. Och så de kan göra vad som helst. Så den här fick du den gjord? Nej, den är väl kanske gjord där antar jag för att allting är så specifikt. Men så den är lite speciell just också för den, liksom det minnet. Ja. Men nej, annars så, alltså gud, jag älskar dem. Det är mina bebisar. Det är liksom fantastiskt. Har Elektra börjat sno något här? Nej, det här får hon inte sno. Nej, där går gränsen. Där går gränsen. Man får ta sminket, men inga väskor. Nej, inga väskor. Nej. Det är mammas bebisar. Ja. Ja. Det är dags för sista segmentet. Nej. Du väljer tre grejer som du inte kan vara utan. Nej, det är svårt. Jag vet. Man har ju inte bara tre. Nej. Nej. Och jag valde i det här fallet tre grejer som jag vill ha. Okay. Det brukar variera vad jag säger. Det var bra. Mm. Så jag tänker du får börja. Okej. Okay. Jag valde dels The Tree Mask för att den här räddar mig alla dagar i veckan när jag känner mig trött och glommig. Sexy doft så att jag har extra mycket sex. Och en bra multipalett. För här kan man ju göra allt. Allt. Fantastiskt, man behöver ingen. Nej, älskar. Och jag då kommer ju klicka hem. Alltså det är bara för att det känns så lyxigt också. Alltså det är inte lika kul med en ful liten pillerburk. Nej, de har gjort det så bra. De har gjort det så bra. Sen då den här mascaran. Som jag har i ett litet test. Ska jag absolut börja testa. För att jag tror jag kommer älska den. För den här borsten var väldigt trevlig. Du kommer älska den. Jag gillar också såna här gummiborstar. Och sen, den typen av sexy doft jag gillar. Det är den här. Det är Los Santos. Kryddig härlig. Alltså, det är Ibiza för mig. Det är bra faktiskt. Ja, älskar. Ja. Så gud, härligt. Nej, men den där, jag lovar, det är en magnet. Det kan jag tänka mig. Det är en riktig magnet. Du, tack snälla att vi fick komma hem hit. Tack till ditt fantastiska hem och så att du har delat med av alla tips. Min bästa stund var ju den japanska toaletten. Ja. Du vill jag inte vet inte om den. Det var min bästa stund, men det var spännande. Jag kommer alltid tänka på dig nu när du... Det är ändå 31 år och det är första gången jag liksom sitter på en japansk toalett. Eller testar grejer i alla fall. Så jag är tack snälla att du gav mig den upplevelsen. Och tack snälla ni som har hängt med i det här avsnittet. Så ses vi snart igen. Hej då!